Idag kommer det tyvärr inte komma upp någon, ja, den talk to Siri-video. För att ett, jag lade ner 7 timmar på den och jag orkar verkligen inte göra det idag. Så det kommer inte komma upp någon video. Jo, det kanske kommer upp någon annan video. Den här kommer upp. Men inte någon talk to Siri. Och det kommer nog aldrig upp än. Så ja, men jag har en liten film i det här uppe i huvudet som jag kanske spelar in idag. Efter jag åkte och badade, tror jag. När jag kommer hem. Men ha en bra fortsatt dag eller kväll. Eller vad ni nu tittar på. Eller skoldag eller något. Varför skulle jag titta på den här skolan? Konstigt. Men ja. Okej. Hej då!